Välkomna till Hasslövs kyrka och till andakt inför bönsöndagen. Låt oss be. O Gud, du som har lärt oss att be med uppriktiga hjärtan hör din kyrkas böner så att vi efter din vilja får vad vi i tro önskar. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den helige Ande, en Gud från evighet till evighet. Amen. Jag väljer att läsa från Lukas evangeliet 11, verserna 1-13. En gång hade Jesus stannat på ett ställe för att be. När han slutade sa en av hans lärjungar till honom Herre Lär oss att be, liksom Johannes lärde sina lärjungar. Då sa han till dem. När ni ber ska ni säga. Fader, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Ge oss var dag vårt bröd för dagen som kommer. Och förlåt oss våra synder, ty också vi förlåter var och en som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning. Han det till dem. Tänk er att någon av er går till en vän mitt i natten och säger Käre vän, låna mig tre bröd. En god vän som är på resa har kommit hem till mig och jag har ingenting att bjuda på. Då kanske han där inne säger Lämna mig i fred. Dörren är redan låst och jag har barnen hos mig i sängen. Jag kan inte stiga upp och ge dig något. Men jag säger er, även om han inte stiger upp och ger honom något för vänskapskull, så gör han det därför att den andre är så påträngande och ger honom vad han behöver. Därför säger jag er, be så ska ni få, sök så ska ni finna. Bulta, så ska dörren öppnas. till den som ber, han får, och den som söker, han finner. Och för den som bultar skall dörren öppnas. Finns det någon far bland er som ger sin son en orm när han ber om en fisk eller ger honom en skorpion när han ber om ett ägg? Om nu redan ni som är onda förstår att ge era barn goda gåvor skall då inte Fadern i himlen ge er helig ande åt den som ber honom? Några tankar om evangelietexten som vi hörde nyss. Där står Herre lär oss att be, liksom Johannes lärde sina lärjungar. När ni ber ska ni säga, Fader, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, ge oss var dag vårt bröd för dagen som kommer och förlåt oss våra synder. Det här är ju en upprinnelse till Herrens bön som alla förstår. Och texten lär oss också att vi ska vara ihärdiga i våra böner. Inte ge upp. Vi ska ha tanken be, så ska ni få, säger Jesus. Många av oss kan säkert också vittna om bönens kraft. Jesus manar oss att våra böner ska vara påträngande. Ty den som ber, han ska få. Den som söker, han finner. Och låt oss därför leva i den fasta förvisningen. Amen. Låt oss tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tillsammans be om Guds välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.